Hjärtinnerligen välkommen. Hej och välkomna till. Nu ska vi ha roligt. Ikväll ska vi verkligen ha roligt och roligt. Ta fram papper och penna. Gör så här. Ska jag ta fram papper och penna. Ska jag ta fram papper? Nej, du ska inte ta fram papper. Du har sagt att jag ska ta fram papper och penna. Hej och välkomna till roligt. Ikväll ska vi ha roligt. Välkomna till roliga. Du ska inte öppna dörren. Jag ska ta fram papper och penna. Det var inte du. Jag kan inte ta fram papper och penna ute i landet. Jag vill inte ta fram papper och penna för att du är ju inte ute i landet. Nej, men jag vill ta fram. Jag tar fram papper och penna. Gör det då. Gör det då. Nej, men ta fram den. Papper. Gör som han. Varför låser du inte upp dörren? Jag kan inte ta fram papper och penna för jag har ingen nyckel. Var är nyckeln då? Jag vet inte vad nyckeln är. Jag tror nyckeln ligger i översta byrålådan ute i korridoren. Men det är stängt i korridoren. Ja, men hämta byrålådan då. Hämta byrålådan så kan du låsa upp. Det är stängt. Ja, men lås upp så då.